Namaste, god morgon. Vackra, vackra höstdagen. Jag har haft lite frågor angående mantran. Hur vi kan använda mantran, hur mantran fungerar. Så hela universum är uppbyggd utav, vad ska vi säga, ljudblock av frekvenser. Okej? Okay? Mantran korresponderar på frekvenser. Det är frekvenser, det är ljudvibrationer. För exempel mantrat om. Det innehåller allting. För exempel om du slår ett element så kommer vibrationen om att finnas där. Och din hjärna, din kropp, dina celler, ditt nervsystem, din själ korresponderar på mantran. Mantran kommer från ett av de äldsta, om inte det äldsta språket, som är sanskrit. Och det är ljudvibrationer. Sanskrit är vibrationer som din själ känner igen, ditt nervsystem vet. Det är därför det känns ända in i själen när du hör ett mantra. När du hör någon prata sanskrit. Så hur kan du då använda det här? Jo, det finns då mantra för hinder, blockeringar. Och det mantrat är Om Gam Ganapataye Namaha. Och det är kopplat till guden Ganesha. Vi har Tirunila Kantam. Som är kopplat till att förlösa och göra det av med karma. Det är också kopplat till guden Shiva. Vi har Klim. Som är för kärlek och relationer. Och det är en av de mest kraftfulla mantra som jag jobbar med mest just nu är Srimrizi. Srimrizi är alltså gudinnan Lakshmi. Som står för rikedom och välstånd. Andlig framgång, materiell framgång. Kan du nå genom att använda Srimrizi. Srimrizi hjälper dig också att kutta av the poor consciousness som du har. För att många av oss kommer från ett fattigt medvetande tillstånd. Och vi behöver att transformera det. Jag själv har varit där. Jag är så tacksam att jag inte är kvar där längre. För när du kan stå dig fri och när du kan känna rikedom på insidan så kommer det också rikedom på utsidan. Det går hand i hand. Jag har en känsla av att vi, eller jag har fått till mig att många av oss kom hit för att uppleva fattigdom både på insidan och utsidan. För att sen kunna uppskatta rikedomen på ett helt annat sätt. Hade jag inte uppfattat den fattigdom som jag har känt. De stunder jag har upplevt det jag inte haft. Knappt pengar till att överleva eller känt mig väldigt låg på insidan. Hade jag inte haft de upplevelserna så hade jag inte känt rikedomen idag på samma sätt som jag upplever. Och det är någonting ni kan ta med er också. För jag vet att många är där. Jag vet att många pratar om pengaproblem. Prata om problem om vi inte har tro på sig själv. Och etc. Och allting går hand i hand. När du kan börja connecta ordentligt. Med dig själv. På insidan så kommer utsidan också. Korrespondera tillbaka på det. Jag har också haft frågor på. Man börjar känna av energier. Och hur ska man hantera det och så vidare. Number one key is. Att förstå din egna energi. När du förstår din egna energi så vet du också vilken energi som är din. Okej? Okay? Så tankarna som du tänker under en dag är oftast inte dina. Känslorna som du får är oftast inte dina. Men när du är i kontakt med din energi så vet du vad som är ditt. Alltså behöver du inte ta det till dig. Du kan observera det. Att okej, okay, här kom din en annorlunda energi som inte resonerar med mig. Right? Och när du känner det så vet du att du kan distansera dig från det och inte ta det till dig. Så behöver det inte dränera dig och göra dig tung. Det kan vara så samma för mig. Jag kan gå och jag kan vara pumped. Jag kan vara blissed out. Och så plötsligt så går jag på en buss och så bara woof, sjunker energinivån från ingenstans. Men då vet jag vet mycket väl att det där inte är mitt. Det där är energi som är samlade på bussen. Det där är energier som folk har som är på bussen just nu. Och det jag gör då är att jag går bara och är medveten om det. Jag upplever det.
Och sen så låter jag det bara rinna av mig och så försvinner det. Så man behöver inte göra så stor grej av det heller. Du kan bara vara medveten och ju mer medveten du blir, ju mer ansvar får du. Okej? Okay? Så det jag har gjort nu är att jag har lagt upp Mind Transformation. Det är en kurs vi har gjort där du kan få massa information om mantra. Det är 5 stycken mantra, eller jag tror till och med det är 6 stycken mantra du kan jobba med för att börja och komma i kontakt med kunskapen om mantran, integrera i dig själv. Och som vanligt med musiken som vi gör så är det healing med. Så när du är connectad med energin som är i musiken så får du också healing in på cellnivå, in på djupa plan, in på din själ. Så jag rekommenderar dig att kolla upp Mind Transformation som jag har lagt uppe i kommentarsfältet. Om du är intresserad av det så kan du börja och jobba med mantran. Jag jobbar med mantran på en daglig basis och det transformerar mitt liv totalt. När jag lär ut det till människor så märker jag också feedbacken jag får av hur människor upplever mantra och vad det kan göra för dig. Och det är ett väldigt enkelt sätt. Och du har olika sätt du kan jobba med mantra på, och det är att du kan chanta dem, alltså du sjunger dem, du säger dem till dig själv. Jag rekommenderar att göra det 108 gånger per dag på det mantra du vill jobba med. Andra sätt du kan göra på är att du skriver ner mantrat. Skriv ner mantrat 108 gånger. När du skriver ner någonting så händer det någonting med ditt undermedvetna, för att du uppfattar att du skriver någonting. Och du ser att du skriver någonting och det gör någonting med dig. Är du med? Så det är jättekraftfullt. Och det du kan göra också är att du känner det inne i din mind. Är du med? Att du liksom hör det, chantar det tyst inom dig. Det är dock den mest utmanande övningen att göra det på. För att då måste du ha ett stilla sinne. För att annars kommer sinnet springa iväg. Vilket det ofta gör. Så det jag gillar bäst är att chanta det högt. Men jag gör alla delar för att jag vill ha ut mest effekt av det. Så this is it for now. Det är det jag ville dela med er just nu denna vackra morgon. Så ta gärna del av Mind Transformation om du känner att det resonerar med dig. Och sen ska det en fantastisk dag. Kärlek till er i detta vackra höstväder. Namaste.